Så där, då var det dags för en ny YouTube-video och det är många som hört om det. Nu kommer det smälla något fruktansvärt längre bort där, så att ja, så det är nu 3 minuter kvar. Så ja, kommer bli Finlands största smäll. Nu börjar det. Ska det börja nu? Sen nu tar någon på mer där borta. Där borta.